Oh. Vad fan är det här? Logic. Vi ska ha dem här med oss. Ja, men plocka på det allt, vet jag. Notebook. Nej. Va? Reset chip. Jaha, det ska gå för kanske. Det är olika färger här. Ja. Vänta. Om du tar alla färger. Mm. Finns det sant eller falskt markörer? Mm. Och så finns det hö och så finns det leash. Thomas, Bob, Sam. Har du alla färger? Jag har 5 färger. Ja. Ja. Då ska vi färga fåren. Ja. Nej! Kolla! Vi ska leda vilket får som ska vara vart. Vi ska färga det också, tror jag. Ja, så att de ska få... För de har namn här, men den har ju kanske ingen namn. Jo, det har den. Den heter Mac. Och då ska vi se Mac. Så det måste vara den översta då. Ja. Mac. Den är längst upp. Ska den gå in någonstans? Ja. Själv? Ja, man... Eller ska jag... Ja, man leder med havren. Ja. Men ska den vara längst upp? Vi ska se här vart den, om det lyser typ när den går in här. Ja. Kanske. Ja, då fastnar den där. Och sen så när man satt in allihopa så får man se om det är rätt. Okej. Okay. Men då skulle vi ha färgat den först. Vad händer om vi trycker här då? Får vi en ny. Bob. Sen kan vi resetta. Jag gör det. Ja. Oj. Rip in pieces. Oj, förlåt. Bob och Mac. En left. Far left. För jag kan ju sätta såna här. Det är för rätt och det är för fel. Ja. Oj, det fick en bok här. Use this clue to find the order and the color of the sheep. Use the grid to keep track. When you've decided, sort the sheep accordingly. Okej, okay, så vi ska börja med det här. Och sen... Här är ledtrådar då. Ja. Mac and Bob are not yellow. Okej, okay. Ja, men nu blev det ju lite lättare här. Jag ska skriva ner det här så att jag har framför mig. Bob, nej. Mac. Ja, ja, så kan vi göra smart. Mac, nej. Mm. Det är det vi vet där. Ja. The middle sheep is orange or green. Kan vi ta center här? Och sätta ja på orange och grönt. Där och där. Nej, här nere, tänker jag. För här är Jaha. Var de ska sitta och här är vilka färger de har. Okej, vänta. Så då. Mm. Det kan vara den eller den. Mm. Då kan det ju inte vara dem. Nej, exakt. Nu blev vi lättare för oss. Ja, det blev det lite roligare också. Jag var såhär, nej, hur fan ska det? Bob is to the right of the orange sheep. Bob är ju till höger i alla fall då. Ja, om den orangea, precis. Men vi vet inte vad Bob har för färg och vi vet inte om den orangea är i mitten. Nej. Mac is either yellow or on the far right. Men han var ju inte gul. Nej, då är han ju on far right då. Ja. Oh. Då är Mac. Hur vet vi vem Mac är då? Mm. I den här? Nej. Men jag skriver ner det. Mac lika med far right. Det är ju 5. Då ska det ju vara... Vi måste ju veta hans färg. Ja.
För då kan vi sätta Mac. Men det kanske ger sig. Men vi kan ju sätta Mac, men vi kanske måste färga han först, ja. Ja, vi hoppar över den. Mm. Bob is 2 spaces left of dog. Dog, dog. Thomas is not in the far... Vänta, 2 spaces. Left of dog. Så ska vi se, för att Bob är till höger om orange. Och 2 spaces left of dog. Så han kan inte vara längst till vänster. Han måste vara 2 spaces left of to dog, dog. Och sen så är det plats, plats. Och sen är det Bob. Och han är höger om orange. Du vet vad den är orange. Ja, tack. Mm. Thomas is not in the far left spot. Not far left. Mm. Yes. The sheep on the far right is purple. Och det vet vi ju. Ja. Att det var Mac. Mm. Eller? Nej, hur vet vi det? Yellow or far Mac right. Mac is either yellow or on the far right. The ja, sheep on the far right is purple. Mac är purple. Då ska vi se här. Då har vi ju faktiskt ganska mycket att gå på. Mac är purple. Han är inte blå, han är inte grön. Och han är inte orange. Och då kan ingen av dem vara. Sista ledtråden. Mm. Är the orange sheep is not in the middle. Nej, okej. Och det hade vi ju. Då är mitten fåret grön. Intressant. Kolla, vi kan ta bort den här då. The middle sheep is not orange. Men det var antingen grönt eller orange. Då är det orange. Dog. Vill du läsa upp dem från början igen? För jag tror jag är på... Mac okay. And Bob are not yellow. Mm. Nej. The middle sheep is orange or green. Mm. Då vet vi att den är grön. Ja, precis. Bob is to the right of the orange sheep. Mm. Vi vet inte vem som är orangen. Nej. Mac is either yellow or on the far right. Och han var ju inte gul. Nej, så då är han... Längst till höger. Ja. Bob is 2 spaces left of dog. Mm. Thomas is not in the far left spot. Mm. The sheep on the far right is purple. Ja, precis. Mm. Ja, det är Mac. The orange sheep is not in the middle. Middag. Mm. Och Bob är inte orange. Han Nej. Är på den högra sidan om det orangea fåret. Ja. Då tror jag, för att det ska funka, för att dog är 2 spaces left of orange. Nej, Bob Nej. Är högre om orange menar jag. Och orange, då måste det vara orange och sen dog. Nej, Bob. Bob, orange, dog. Nej, dog, orange, Bob. Bob är högre om orange. Ja. Ja. Och då borde det vara att dog är nummer 1. Orange nummer 2. Och sen Bob grön i mitten. Grön i mitten, ja. Sen Thomas kan ju vara 2 eller 4. Ja. Och sen har vi orange Mac. Nej. Jag menar purple Mac. Ja. På 5:an. Så då är frågan.
Men vi fick kan... vi fram att Dog var grön? Nej. Nej, bara att Nej, grön Bob, var i mitten. Bob. Mm. Men Bob är ju inte orange. Men han var grön, sa du. Nej. Den som är i mitten är grön. Exakt, och det måste vara Bob. För han är till höger om orange. Och orange får inte vara i mitten. Och om orange är på plats 4 så funkar inte det med Mac. Okej. Och den kan inte heller vara på plats 1 eftersom det ska vara 2 platser mellan Dog och Bob. Och därför måste orange vara på 2. Orange på 2. Okej. Okay. Oh! Så Bob är grön. Bob är grön på 3. Och han är i mitten. Ja. Ja men precis, 3 i mitten. Ja precis, då kan ingen vara där. Exakt. Och sen Purple Mac. Vad var han? Är längst ut till höger. Sen är ju då frågan om andra färgerna. Och var Thomas är. Thomas var inte på far left. Nej. Och det är därför han måste vara antingen 2 eller 4. För 3:an och 5:an är ju upptagna. 1:an är ju för sig också upptagen då. Är han mid left då? Ja, kan det vara. Då är han orange i så fall. Och vad heter han? Han heter Thomas. Thomas. Mm. Och sen kan vi ju chansa på Dog och... Vad heter den andra killen? Jag fattar sen här. De jag inte vet. Thomas, Bob, Sam. Sam. Dog och Mac. Mm, så Sam är antingen på plats 2 eller 4 då. Och antingen... Far left. Mid right. Vänta. Ja, han är inte far left. Så då kan han vara på plats 4, det vill säga mid right. Vilken färg vet vi inte. Det, nej, det har jag ingen aning om. Så att det är ju... Blå eller gul? Alltså vi kan ju chansa så får vi... Får vi sätta om. Ska vi sätta Dock som blå? Mm. Och Sam som gul. Gul, mm. Och jag sätter det vid sidan av här för att det är liksom så här, vi vet inte. Ja, jag sätter så här gör jag för de är vi säkra på. De är helt så. Mm. Men då testar vi Dog blå. Dog. Eller vi får väl se vem som kommer ut först. Thomas kommer ut. Och han ska vara på plats 2, sa vi. Orange. Ska färga. Så, nu har han orange och på plats 2. Kom lille Thomas. Gick han in? Nu är han inne. Mm. Och så har vi Dog på plats nummer 1 och blå gissar vi på. Hur fan släpper jag lyset då? Det vet jag inte. Kom igen Dog, ut med dig så att jag kan... Oj! Jaha. Det gick att dra ut den. Vänsterklickar du kanske? Ja, jag testar det. Eller scrolla bort det från den i ditt inventory. Ja, funkar det... inte eller? Nej. Mm. Och det gick inte att springa ifrån han. Han är blå. Jag var irriterande så nu är den blå i alla fall. Jag använder... maten istället. Ja, nu har jag lyschat han. Ja, och han skulle vara på 1:an gissade vi. Här. Så här borta. Ja. Nästa. Sam. Och Sam satte vi på 4 när vi satte att han var gul. Men vad fan! Ja. Kan vi resetta på den? Inte använda lyschen. Nej, det gör jag inte. Kan vi resetta på den? Hej då, era jävlar.
längst ut till höger och lila. Så, den här lila. Längst ut till höger. Yes, hitåt. Komsi, komsi, lilla mackan. Kom. Ja, titta på dig. Lite i alla fall. Ja, nu bör du bara tänka lite. Ni tittar inte på mig. Kom hit, din lille skit. Vi vill inte använda lysen. Ja, så. Kom, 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 kom. Yes. Ja, nu stannar du där, ditt lille mackhål. Så har vi Thomas. Två orange har vi på honom. Två här. Mm-hmm. Sen har vi Bobban. Och han var vi ju ganska säkra på att det var grönt i mitten. Men ja, det är dock Thomas och Sam som vi gissar på. Lite grann. Ja. Och dock så har vi ett och blått. Men. Nu. Kom igen, Douglas. Det här tycker jag är kul. Just den här delen. Nej, alltså inte just den här. Men liksom det här med att man ska tänka ja. Ut och färger och sånt. Ja, det är kul. Och så Sam. Vem kan ju vara? Satte vi fyra orange. Använde jag orange på? Thomas är orange. Ja, jag tror att jag råkade göra det. Jag kan lisa ur han. Ja. Nej, det kan jag inte. Nej. Sam. Ja, det är väldigt orange. Ja, det var inte synd att jag tyckte. Ja, men det går ju inte ändå. Oj, han gick in själv. Tackar vi ju för. Mm. Vi får ju resetta på den då. Ja, vad irriterande. Jag ber om ursäkt. Ah, mina får. Då ska vi se. Thomas. Orange. Thomas är orange. Så. Och han ska vara på två. I tvåan. Två eller fyra, men vi sa två. Sen har vi Bob. Är grön på tre. Ganska säkra på. Ja. Eftersom att han inte var gul. Eller hur det nu var. Kom, Bobban. Irriterande. Kom då. Ja, nu fattar jag ju. Man ska sätta i stolpen här. Ja! Ja, det var ju bra. Nu jävlar ska ni få fan för det här. Det är gul. Och nu ska jag ta gult. Så, och ska vara på plats nummer fyra här borta. Dog är ett och blått. Så. Ja. Får inte lisa den jäveln. Kom här då. Ja, kom då. Kom då, Douglas. Kom. Det förvånar mig storligen om vi har rätt från början med tanke på att vi ändå gissar på tre stycken. Men... ja, det. Men då vet vi att det inte är det. Och sen Mac är lila och längst till höger. Mac and cheese! Kan du komma ut? Ja, ja han var lila. Nära måste jag vara. Så. Och spännande att den... Jaha, titta! Den lös upp som rätt.
Mack är rätt, eller? Men de andra är fel. Va? Ja, men vad skönt att man får reda på det på en gång. Mack är lila. Ja, och den är längst. Vet. Men då är Bob... Men Mack... Mack hade vi inte... Eller inte i mitten. Mack. Det var ju den enda de gav oss. Ja, precis. Mack stämmer. Då var ju inte de här rätt. Nej! Då tar vi bort och sätter fel. Vänta, vänta. Då ska vi skriva... Dog blå. Thomas gul. Bob grön. Ja, vad hette den där? Sam. Sam gul. 4, 3, 2, 1. Och så skriver jag fel. Så vet vi det. Nu ska vi se. Bob ska vara höger om orange i alla fall. Vänta här nu. Den är för fel. Så satte vi... Ja, jag gjorde på fel. Nej. Jo, det här stämmer med färgerna nu. Mm. Eller hur? Sam var inte gul, Bob var inte grön. Nej, Sam var vem inte satte gul. Vi som blå? Eller de kan ju fortfarande vara de färgerna. Bara att de står på fel ställe. Ja, just det. Mm. Ja, men den, ja, den, jag tar bort allt. Ja. Jag skulle vilja testa att sätta Bob som grön på fyran. Och så orange på mitten. Ja. Eller nej, orange fick inte vara mitten. Eller hur var det? Jag ska läsa. Ja. The middle shape is orange or green. Ja. Och den var ju inte grön då. Nej, men jag, precis. Den skulle kunna vara orange. Och så är Bob nummer 4. Mitten får ett... Men dock ska vara ett. Men en annan färg, tror jag. Gul, till exempel. Dock. Gul. Och så ett på den. Och så Bob. Gul. Och fyra. Längst till höger. Vänster. Längst till vänster. Mm. Och då har vi ju bara en färg blå. Ja. Midright. Och blå är då... Bob då. Blå på fyran. Och grön var... Den har vi ingenstans. Den skulle kunna vara på tvåan. Jaha. Blå satte jag på tvåan. Ja, det går också. Vilket som utav dem har vi ju inte testat. Men vi vet inte vem som är grön och vem som är orange. Nej, det vet vi inte. Men då ska vi se. Då sätter jag blå på två. Och ja. Grön. För Bob kunde vara grön. Bob måste vara grön då? Ja. Var det inte så? Ja, ja, men då passade Bob på fyra och grön. The och middle sen... sheep is orange or green. Men då är den orange. Den är ju grön. Mitten är grön. Är mitten grön? Okej. Okay. Bob is to the right of the orange sheep. Han kan ju inte vara orange. Precis. Nej, men det är därför jag menar att han måste vara att den orange måste vara grön. Eller vad säger jag? Den orange måste vara på tre. Och så är Bob till höger om den. För då är det, för jag tror jag tolkade det fel, att det skulle vara two spaces left of dog. För då är det två spaces och så är dog på ett. För det var bara en space förra gången. Jaha. Har du koll nu? Jag tror det. Så att Bob är grön på fyra. Orange är på tre. Och sen så gissar vi lite på dog gul på ett. Och att det är blå på tvåan. Och sen Thomas eller Sam kan vi slänga in på vilken som tvåan eller trean. Så får vi se. Jag skriver... Nej, vi skriver Sam. Och så Thomas. Nej, jag skriver Thomas. För då får vi reda på... Ja, det blir bra. Mack är lila och han är längst. Han är femman i alla fall, det vet jag. Precis, det är det enda vi vet. Nej, fel. Det här är fel.
dog allihopa. Då ska vi se. Bob satte vi på nummer 4 och grön denna gången. Kom igen. Då borde det, om det är rätt, lysa upp på en gång. Ah, kom igen nu din lille slas. Ja, lille get. Nej. Eller är det först när allihopa har gått i mål? Det lyser där nere. Ja, men det är nog för att han är där. Men vi testar att sätta ihop allihopa. Det kan inte vara att han har rätt färg då? Ja, kanske. Eller att den är på rätt plats. Det är där det är färgen. Ja, men vi ser... Men du, vi tar en hint. Vi ser om det är något sånt. Ja, men det kan vi faktiskt unna oss. För vi vet ju inte om det lyser upp rätt direkt eller om det gör det när man lagt in allihopa. Måste det vara små bokstäver? Hint! Ja, det visste vi ju. Den var gratis. Ska vi ta en betald också? Ja. Betalhint. Use reasoning like that. Jo, men tack, det gör vi. Nu fortsätter vi med det utifrån vad vi skrev här. Dog är blå och gul och på ett. Dog är gul och på ett. Komsi, komsi, lille Douglas. Lille dog är läsen. In i buren med det. Mm. Och sen har vi Thomas som vi på gissning bara, men vi sätter det på samma ställe på 2 och blå. Så att då är det blå som är ny för Thomas. Okej. Okay. Men platsen är samma. Och det lyser nedanför den, då tror jag att det bara är att de har satt sig i fållan. Ja, precis. Mm. Sen har vi Mack och han är ju lila och längst ut till höger. Ja, vi känner dig Mack. Vi känner dig. Och så ska vi, det är spännande att se om den lyser upp rätt här på en gång. Nej, det gör den inte. Utan då måste man sätta ihop allihopa. Och Sam orange på 3. Jag är ganska hundra på att det ska vara orange i mitten och Bob höger om den. Men Bobs färg och att det är Sam, det vet jag fan. Nej. Jaha, allt det var fel då. Precis, men då ska vi se här. Men frågan är om alla färger är rätt. Nej, om det du... tror jag inte. Nej, nej, nej. Men om du... om vi byter färg på Mac nu och sätter han där. Ser vi om det bara... lyser bara, så att vi vet. Kan vi ta alltså, om vi resetar dem så får vi Mac. Och så byter du färg på han till någon annan. Och så ser vi om det blir... Ser vi om det lyser där nere. Random färg. Han skiter vi. Då... Alla utom Mac. Alltså, vi måste ju fortfarande sätta in dem i varsitt hul. Ja. Han gick ut. Men var är Mac då? Han har inte kommit än. Kan du inte pluppa ut han då? Men då sätter jag honom som orange också. Och så sätter vi honom längst ut till höger. Eller ja, vi kan sätta honom någon annanstans. Men... Nej, men då vet vi ju, för att Max skulle ju vara där. Så. Thomas.
Samuel Mack, gå inte. Jag får inte. Sam, hoppa hit, tack. Är ni helt störda i huvudet eller? Ni har blivit ett får. Ja, det lyser ju. Det är skönt att man har animal-ljuden ganska långt ner. Nu kanske vi får reda på vem som är orange. Ja, nej. Sånt tur hade vi inte. Men då blev det ju inte rätt på Mac, så då vet vi att det var så. Ja. Mm. Men då ska vi se. Då utifrån hur vi har gjort så skulle vi testa Thomas på 3 och orange. För det tror jag på. Eftersom att Bob ska vara höger om det. Thomas orange. Men hur var det? Var Bob tvungen att vara grön? Jag läser igen här. Ja. Mac and Bob are not yellow. Han är absolut inte gul. Nej, så är långt är vi med. The middle sheep is orange or green. Mitten fåret är grönt. Sa vi inte att den var orange? Nej. The orange sheep is not in the middle. Nej. Så mitten fåret är grönt. Mm. Sen var det Bob is to the right of the orange sheep. Det kanske inte måste vara direkt. Right. Nej. Nej. Mac is either yellow or on the far right. Och det vet vi att han var till far right. Bob is 2 spaces left of dog. Thomas is not in the far left spot. Nej. The sheep on the far right is purple. Ja, det vet vi. The orange sheep is not in the middle. Men då skulle det kunna vara orange på 2:an, grönt i mitten, Bob på 4:an och Dog på 1:an. Jag vet inte varför vi har satt Dog på 1:an, hade vi någon anledning? Jag måste ta bort allt här. Ja, det var att du skulle ha 2 platser ifrån ett annat får. Som inte skulle vara i mitten. Ja, precis. Jo, men då stämmer det. Och då måste Dog vara på 1:an, ja. Jag ska ta bort allt här. Mm. Jag blir bara förvirrad av alla stenar. Vi vet att det grön ska vara i mitten. De här är vi helt säkra på. Ja. Och vi är helt säkra på att Mac är lila. Men då har jag ett förslag på Dog som gul. Nej, vänta, nej, det hade vi testat. Men Dog kan vara gul. Fast det var ju fel. Men det kan ju vara platsen. Ja, jo. Men om det ska vara 2 emellan Bob och Dog. Och Bob kan ju inte vara på plats 5. Då måste han vara på plats 4. Bob alltså. Och Dog på plats 1. Dog. Men han kan vara orange. Kan han vara? Dog. Vi tar orange Dog på 1. Far right. Mm. Och nej, så har far left. Ja, far så. Left, precis. Och då har vi blått, gult och... Nej, vem som är grön. Ja, precis. Vem som är grön. Ska vi gissa på Thomas? På grönt i mitten. Ja. Och så har vi blått och gult kvar. Kanske... Sam, gul 2 har vi inte testat.
Och Bob blå 4 har vi inte testat. För då blir det nya kombinationer av allihopa. Men som ändå funkar med. Mm. Ja, vi får se. Jävlar vad de lät. Oj. Jävlarna. Ja. Bobban. Bobban så har vi 4 blå. Macke lila 5. Varför gick du ditt lille... Ja, fan. Du gick helt fel håll. Bruttfår. Nej. Mack. Jävla rövfår. Det var onödigt gjort, Mack. Det var onödigt. Mac and cheese. Fick du dö igen? Ja. Dog satte vi på 1 orange denna gången. Kunde ha gjort lite lättare än just får. Exakt. Thomas grönt och mitten. I mitten sa vi. Mm. Nej. Kom här. Bob sa vi 4 blå. Du stannar när jag säger stopp. Skit vad du säger. Uppenbarligen. Mack. Lila. Next. Lila 5. Ja. Kom Mackan. Och så Sam. Åh gul. Tror du att du kan hitta in själv? Ja. Inte det. Ja! Thomas, men snälla! Färgerna är ju... Ser du? Ja! Också! Ja! Det är ju rätt! På 2 av dem. Ja, eller vad menar du? Att sträcken kanske är att färgen är rätt. Ja. Jag tror att de är helt rätt nu. Men platsen är... Ja. Ja. Men platsen Thomas. Är fel på de här och färgen är fel på de här. Eller? Ja, så kan det absolut vara. För vi har gissat färgerna och person... Eller ja, Bob. Bob och Dog. Ska de byta färg då? Ja, Dog har redan varit blå och gul. Så att jag tror att de sitter nog fel ändå. Ja. Till... Men Bob ska vara höger om orange och 2 platser bort ifrån Dock. Men om Bob... Om orange är på 1. Nu tänker jag högt här bara. Orange på 1. Och sen har vi... Bob bredvid på 2. Bob är höger om orange och 2 spaces left! Jag har tänkt right! Jaha. Ja, men då blir ju han på plats 4 dock. Dock är på 4. Ja. Men vad är han för färg? Det är en bra fråga däremot. För Thomas är grön och 3. Mm. Ja, vi får väl chansa på... För det är han inte orange. Han kan vara gul eller... gul eller... Bob var ju inte gul, eller hur var det? Nej, precis! Är ej gul. Ja. Då måste Dog vara gul. Dog måste vara gul. Ja, på 4. Och sen finns det bara en färg kvar till Bob då. För han är ju inte orange. Och det är blått på 2. Bobban. Och så är Sam den enda som är kvar. Vänta, är Bob blå? Bob är blå på 2. Det var det vi... Det har vi aldrig gissat. Att han var blå gissade vi. Ja, det har vi det gissat. Kanske inte spelar någon roll. Nej, det har vi faktiskt inte gissat.
Jo, vi förra gången. Var... Nej, vi har gissat grön på Bob på 3. Och sen grön på 4. Har vi gissat på honom. Nej, blå! Ja, förlåt. Han är ju blå. Här. Ja. Han är ju blå. Han är ju faktiskt blå. Han är ju faktiskt blå. Men då testar vi... Fan, vi att jag testar läste fel. Så här då, att dog är då orange. Nej, gul på 4. Sam är orange. Ja, Sam är orange på 1. På 1. Och sen Bob är blå på 2. Ja. För att det är den enda färgen som är över efter att dog fått gult. Vi satte dog gul 2. På 4. För han ska vara... Han måste vara till höger om Bob. Det var ju det jag tänkte fel. Jag tänkte vänster. Ja, har du koll på det så leder vi. Jag tror att det här... Eller vi får ju se. Alltså, vi får se. Ja. Sam. 1 orange. Så. Bob. 2 blå. Eftersom att han måste ha, om inte jag skrivit på, fel på left och right, men Bob till höger om orange. Det är han ju nu. Mm. Och sen har vi Thomas. Och han var ju grönt. Men den 2 steg ifrån. Det är ju det som fuckar upp den, men vi får liksom inte plats med 2 steg. Eller det beror ju på om man räknar 1-2, då stämmer det ju. Skulle, han var i mitten. Ja, han är i mitten. Ja. Ska vi se här. Dog är på plats 4 och han ska vara gul. Det var inte konstigt, det blev fel när jag blandade ihop höger och vänster. Ja, det blir svårt då. Det blir väldigt svårt. Men bara, det stod ju, det är det enda vi vet. Bara, nej, det är det enda inte är. Ja! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj!